Skag information. Lima Oscar Sierra, landing up 27 for departure and will make a left turn out. Lima Oscar Sierra, Rolf. Hej så. Kv 6. Ja, ganska nöjaktig. FCZ. Den är lucka. Rymmen är klar. Ja, det går vi. Ja, speed alive. Och turtall. Och oljetrött. Och grej. Skagen, har du en QNA? Ja, 1021. 1021, tack. Du får bara säga det. Nej, vi ska upp till... Ja, i varje fall 2,5. Då får vi se hur som vädret är framöver. Får du ha det höjda? Här. Ja, där ja. Hur länge den visar hur många fot i minuter vi klattrar med. Och där är hastigheten. Ja, bra. Och kurs. Något uttal. Det är en helt annan flight plan jag har fått upp här än den jag skulle ha. Ja, det skjuter upp här. Vad vill du se? Har jag en flight plan så ser jag att jag ska ut över... utöver hitet. Och upkit.
helvete. Ja. På flaggen. Ja. Jag är på plats. Du går inte in Sigefjorden? Nej, du går i... Brodern bor här, ute i Hånfjorden. Ja. Så bor jag ute här. Där. Så vi går ut. Unga där och så kör vi över inför fjorden, rätt över oss ut. Mot Borkenäs. Ja, bra. Ja, det är den här. Ja. Limos kan Sierra, Airborne Time 01, report leaving Skagen Frequency. Copy Airborne Time, and I will report when passing Sortlinjen for frequency change. Vad är det för att du går ut där nu? Nej, det var bara för att få en förändring. Ja, jag sån ja. Ja, ja. Hållbart spört. Det är så kändigt att fly hela rutan samtidigt. Hela rutan beståndigt. Hela samma rutan beståndigt. Höje fjäll över dig är här. Ja, jag flyger med dig. Hade tänkt. Men... jag lurar på om vi ska gå bara rätt in här. Ja, ska vi information från Oskar Skara. Ja, det är lite tätt regnbygge snö utöver mot Hånfjorden, så vi skippar det punktet som heter Unsor och så går vi in Hånfjorden, Gåfjorden och så direkt till Atkid. Det är mottatt. Och då förlåter vi oss detta område. Har du en annan frekvens till oss? Limaskansera, kontakten Norway Control, 126.045, ha en god tur. 126.045, tack för det och tack för tjänsten och ha en god helg. Limaskansera. Norway Control, Lima November, Tango Oscar Sierra. Vi får klättra lite. Nu flyger vi in i fjorden här. Ja. Då ska vi över det eja och så fortsätter vi. Då fortsätter vi ut här. Flyger du ut Gåfjorden här? Ja, och så fortsätter vi bort över det.
då slår vi av så.